8-1 står det på anslagstavlan när första semifinalen är klar. Kunde vi ha drömt om detta överhuvudtaget? Nej, faktiskt inte. Vi mötte ett försvarsstarkt lag också, Bollnäs, som vi släppte in lite mål också. Vi presterade en riktigt bra bandymatch på alla händer. Är det den bästa för säsongen? Ja, en utav dem absolut, det tycker jag. Men det gäller att hålla sig på jorden, för att redan om 42 timmar är det nästa match. Absolut, det är 1-0 i matcher, sen har vi en ny match nu på fredag, så det är bara att ställa om igen. Är det svårt att få killarna att liksom vara ödmjuka? Nej, inte den här gruppen som vi har just nu, känns det väldigt skönt, absolut. Så det tror jag inte, eller är det inte. Vad gör ni fram till klockan 15 på lördag? Ja, vi tränar imorgon klockan 2 tror jag, sen åker vi upp efter det, efter träningen upp till Gävle. Så bor vi där och sen är det fight på lördag klockan 3. Blir det en annorlunda match då? Ja, det kommer det säkert att bli, absolut. De är ju säkert revanschugna, så det vi får ställa in på en helt ny match. Så det. Försvarsspelet och målvaktsspelet som du har del av fungerar återigen perfekt. Timfors släpper in ett enda mål och räddar en straff och sådär. Du måste känna dig lite stolt över det också. Ja, jätteroligt. Han spelar väldigt förtroendeingivande nu, så det är kul att se faktiskt han tar för sig buren. Så det är roligt, kul. Och försvarsspelet är ju fantastiskt bra också. Han får bra hjälp. Det är det som kan leda oss ända fram. Absolut, det är väldigt viktigt. Så är det. Njut nu en stund och så ladda för lördagsmatchen. Ska vi göra. Tack så mycket.